I C-uppgiften så har jag funktionens värde när variabeln x är minus 2. Så jag stoppar in minus 2 istället för x här. Så får jag då 10 subtraherat med 3 multiplicerat med har jag där. Och så sen det här x:et som är minus 2. Så blir minus 2 sådär. Minus 3 multiplicerat med minus 2 är plus 6. Så jag får 10 adderat med 6 som är 16.